Äntligen så kommer vi till Dalarna och vackra, vackra Falun. Den 18 juni kommer vi tillsammans med våra polare på Piskan Tur köra en livestream från pubben Spruthuset. In och följ dem på deras sociala medier för att se livestreamen och vara med i alla tävlingar och ja, då missar ni ingenting. Efter livestreamen så kommer vi köra meet and greet på Spruthuset där vi kan ta en bira, snacka lite fiske, köra lite high fives och massa, massa annat kul. Så kom gärna dit och häng med oss. Under helgen så kommer vi också filma en flugfisketävling som kommer släppas senare i höst. Det här kommer bli sjuka grejer alltså. Är ni med mig? För det antar jag att ni är. In och följ Piskan Tur på deras kanaler för att hålla er uppdaterade, inte missa någonting. Packa väskorna, boka boendet, så ses vi i Falun den 18 juni.